Jajamän! Jag håller på att packa in i husvagnen för fullt. Och jag vet inte om jag ska sova där i natt. Det är ju lite räkningar hit och dit och man ska fylla i papper och diverse. Kommer jag lite långt ifrån han med bilen som kan hjälpa mig med drag med släpvagn också. Så jag vet inte riktigt hur det blir. Jag fortsätter. Barndoms-Sverige och analys. För att jag kan bara göra 10 minuters filmer efter jag har bytt det här YouTube-kontot tydligen. Så att jag försöker hålla reda på tiden. Det försvann några minuter. Som ni kanske märkte. Jo, högstadietiden och så ja. Jag tränade ju förstås mycket genom högstadiet och tonåren. Höll på med simning. Vilket var väldigt bra. Vad det gäller liksom nakenhet och naturlighet kring kropp och så. Det kan jag varmt rekommendera. Simmare har en helt annan, ett helt annat förhållande till kropp och hud och sådär. Gentemot, jag tror även andra idrotter faktiskt är lite unikt med att vara simmare. Tjejerna badade, alltså simmade topless på lägren och bada bastu tillsammans. Så. Ja, det var liksom ingen grej. Men jag hade också ett annat liv utanför simningen som var lite påverkansbart så att säga för mig. Och det var ju liksom, man åkte ju runt då på fester och så med moped. Det var ju en otrolig frihet. Och det tror jag är ganska lika mot idag. Även om det verkar vara dyrare med allting om man ska ta körkort och det är ännu mer kontroll och så. Det har ju blivit förstås snäppat upp kontrollen. Så vi körde på och vi trimmade rätt rejält och det var inte så många som hade koll på vad vi gjorde där heller. Polisen hade lite annat att göra och en del fick väl prickar och så. Men jag klarade mig rätt bra. Min gick i 70 och det var en syndapp. Den lät som fan när jag stängde av och sen rullade jag sista biten. Så var det bra med det. Om man kom hem sent. Men med den där kunde man ju köra överallt alltså. Det var ju kanon. Vilken frihet. Och så var det mycket segling på somrarna. Polarn hade ju en IF-båt som han fick ta ansvar för. Av sina, det var farmor och farfar som ägde den där. Han hade varit ute några somrar med dem och de tyckte att han kunde ta ansvar. Så när jag var 15 då var vi iväg, tre grabbar, i en IF-båt i Stockholms skärgård. Och det var, det hände ju grejer alltså. Men, det var ju, vilka föräldrar släpper iväg 15-åringar själva i Stockholms skärgård? Ja, det kanske finns. Jag vet inte. Jag hade inte ens seglat en stor båt överhuvudtaget. Så det var ju bara att dra i snöret och så drog man i snöret och sen bara liksom ja, hoppa i land med linan och så gjorde man det. Men ja, det var ett härligt friluftsliv det också. Och skärgården har ju blivit mycket, mycket skitigare tycker jag på de här åren. Oj, oj, oj. Mycket mer kommersiell. Runt och säljer grejer. Hugaligen. Och annars var det ju somrarna var ju väldigt speciella med min pappas släkt. Farmor och farfar hyrde då ett torp i Roslagen mellan Brottby och Åkersberga. Och den här tavlan visar en, påminner väldigt mycket om en av stränderna som vi tog den lilla ekan och åkte till. Och där var ju liksom det där att olika vuxna sköt till olika saker. Det var väldigt mycket kärlek upplevde jag. Men man fick liksom olika från mamma som naturligtvis, det var den här ovillkorliga kärleken. Pappa, han hade ett praktiskt, var väldigt snäll och hade sina grejer att komma med. Billiga saker som jag skulle göra och så. Det var typiskt han. Farbror Tommy, han mekade mycket med bilar och kunde mycket om elektronik och jobbade inom SRA.
Farbror Rolf, han var polis, ridande polis och också gillade mycket att hålla på med bilen och mecka och fixa och lite, nästan lite pedant med den. Och så båda fastrarna då som hade sina speciella läggningar eller vad man ska säga. En av dem var lite mer psykologisk och lyssnande och förstående och lite sådär spirituell kan man säga. Medan den andra var mer mellansyrran, lite mer diplomaten, tog inte riktigt ställning. Så. Och så farmor och farfar som roddade alltihopa. Och Varbo var väl boss of the bosses kan man väl säga och farfar var ju Lille Fridolf. Det var verkligen så, Selma och Lille Fridolf. Men han jobbade från morgon till kväll med allt mellan himmel och jord. Han kärade eka och han slipade knivar och han lagade vattenpumpar och det var planterades och det målades om och det ja, potatislandet och allt möjligt mellan himmel och jord. Och där var man ju liksom kunde vara med och se och lära vid sidan av liksom på ett annat sätt tror jag än många barn har idag. Där är det oftast i kärnfamilj och sen är det inte så mycket mer. Och sen var det förstås hunden Jack som var en schäfer som var väldigt tajt med mig från när jag var 5 år ungefär. Och vi hade någon slags telepatisk kontakt sådär och ett slags språk mellan oss. En väldigt, väldigt intelligent och speciell hund. Det var mycket bus och mycket kul. En godis till mig, en godis till honom liksom. Annars gick det inte. Men han morrade alltid när jag kom till hans matskål. Det gick inte. Inte alls på samma sätt. Mycket natur, djur, alltifrån spindlar och fåglar och allt möjligt som man var och spanade och spejade efter och var på svampexkursion med Tommy och fiska gjorde jag mycket i den där sjön. Själv eller med hunden eller med pappa. Vill ha nät, kräftburar, slog vass. Alltså det var ju hela tiden någonting. Från helger på ja, även jular kunde vi fira där. Men mest var det ju helger på våren och sen så veckovis på sommaren. Och ibland var jag själv med någon av fastrarna eller deras respektive och ibland så var det alla med. Och det fanns ju liksom inte ens ström. Vi tog med oss vatten, kommer jag ihåg. Varje gång man skulle ut dit. Och så fanns det inte ens ström. Så det var ju lite annat alltså. Utedass som man hade inne i en sån här latrindömning. Väldigt mycket natur och väldigt avskilt. Och. Men ändå. Ja. Nu är det lite grann om min bakgrund kring vem jag är och bakgrunden i Sverige. Som i Palme-Sverige liksom var annorlunda, öppnare, friare. Fanns alternativ, även om det fanns ett system. Så, ja. Idag känns det hårdare, tuffare. En väg. Alla på dagis. Alla måste göra så här. Och komma avgiften på avgift. Man kan liksom inte påverka någonting. Mycket märkligt alltså. Och det är det som är skönt om man kan försöka komma loss ifrån. Bygga triber. Där det är många vuxna som hjälps åt med förmågor. Både kring barn och kring lösningar som man behöver kunna lösa tillsammans. Teknik. Praktiska saker, förmågor som inte är akademiska kanske. Hitta på nya grejer. Hjälpas åt. Utifrån någon slags scratchläge. Det är det vi behöver nu. Börja om. Bort med reglerna. Bort med allt skit som vi har byggt upp. För kontrollsamhället. Funkar ju inte. Det blir ju kaos. Och folk mår ju dåligt. Och kommer det ekorrhjul och måste liksom brytas ut. Det är i alla fall min tanke. Vi kan. Vi kan jättemycket själva. Tro på dig. Manligt initiativ.